god morgon, hör fåglar sjunga glatt. Här är ihop instånd. Åh, här kommer drönaren. Vi tar ner drönaren i handen. Kör ner den i handen. Nej, flyg upp. Då har vi varit uppe i Empire State Building. Ja, jädrar vad högt det var. Ja, högt. Väldigt högt. Nu är det mat. Nu checkar vi lunch. Jag vet inte vad man ser. Vi går närmare. Alltså, kolla.